Ljung, då är vi igång igen då på Bosön. Du kan väl berätta lite om vad är det som väntar den här veckan? Den här veckan är ju sista lägret för oss innan vi kliver på en så kallad semester då, där vi åker iväg till sin hemort och kör där då. Men det är som sagt sista lägret och det här lägret är väl, ja, vi har haft tester nu på morgonen med lite cooper och styrketester och sen nu då vid lunch börjar de, ja, träningspassen då. Och det kommer bli jobbigt som vanligt, men det känns som att alla har förbättrat sig i det här läget i alla fall. Och du har ju varit med egentligen sedan vi började köra på Bosön här igen. Det har ju varit 3 säsonger, va? Hur har din utveckling varit då, de här 3 säsongerna som du har varit på Bosön? Har du märkt någonting hos dig själv? Ja, alltså både mentalt och liksom fysmässigt tycker jag att jag har utvecklats. Det är ju mentalt jobbigt att komma hit. Man vet ungefär vad som väntar. Man får inte reda på vad vi kör på själva träningspassen innan precis vi ska göra det. Så både mentalt får man testa sig och fysiskt, så det är ju jobbigt liksom. Men gör man det bra så ser jag en utveckling. Både löpningen och gymmet, så får fortsätta liksom träna bra under sommaren så man behåller det till vi samlas igen i slut på juli och har ytterligare tester. Och du har ju då varit här ganska länge i Djurgården, det är väl 6:e säsongen, va? Hur känner du att du har utvecklats då sen du kom hit? För det är ändå ett antal säsonger sen. Du är ju kanske man är dina bästa år också, du har blivit lite äldre. Ja, jag är 26 nu så jag blir lite äldre sen jag kom. Men jag kom ju hit liksom, alltså inte dåligt tränad tycker jag. Jag har alltid haft liksom lätt med styrkan och sådär, men det var väl liksom själva konditionen som man fick. Det blev ett test liksom. Det var mycket kondition i Djurgården när man kom hit det var jobbigt fysäsongen och det fick man ju känna på. Man ska väl inte säga att man var så här jättedålig tränare, men det var tufft såklart. Framförallt när vi hade läger och sen körde vi lagträning emellan. Det var ju extremt tufft men jag känner och enligt resultaten så ser det bättre ut varenda år och det är positivt. Så som du säger, man börjar komma upp i sina så kallade bästa år eller vad man ska säga, men det känns bra att utvecklas fortfarande. Och du har hittat en liten fin träningsgrupp där också med Bergfors och Engqvist. Ja, jag kliver på dem lite äldre, de äldre i laget, men vi kör på bra. Kombinerar bra. Bergfors har ju en extrem styrka som är svår att slå och det känns skönt att ha Ante tillbaka i Djurgården och börja komma in i laget och lära känna dem bättre. Nej, men tycker det är sköna grabbar. Vad tillför en sån som Ante som har lite rutin från andra ligor och sådär? Nej, men framförallt erfarenhet och sen att han har varit här, det är ju hur bra som helst att vara med i final och som du sa, han har fått vara med och känna på utomlandsspel i ganska länge nu. Men han är ju inte liksom, han är fortfarande ung tycker man ju. Men erfarenhet och liksom proffsig på det sättet tycker jag.